Hej hej! Nu ska jag göra en sån där dubbelvideo. Det är en What's on my Samsung och en Look up today. Vi börjar med What's on my Samsung. Då har jag, där är min telefon. Jag vet att jag inte gjorde en sån för så länge sedan, men jag vill göra den. Och så ska den, ja. Jag har det skalet. Och så har jag en gammalt. Men där kan man trycka. Och så där i min högsta skärm. Så här har jag. Det har jag. Och så har jag här. Och sen kan jag just där. Jag måste ställa så kanske, ja. Så. Här har jag så här favoritsaker. Då har jag YouTube, Pink Scratch på Google och Playbutik. Den har favoritspel. Där. Då har jag Big Baby, Candy Crush, Dragon Story, War Tina Pick, Pool, Fashion Makeup. Ja. Sen har jag vanliga spel som jag använder ibland. Och så var detta mitt spel. Det är från My. Sen har jag vanliga spel som är Simpsons, Ice Cream Jump, Temple Run 2, Russell, Trophy, Carton Minigolf 3D, Hair Salon och Makeup Salon. Det här där. Sen har 4 efter. Sen har jag redigera, då har jag Instagram. Jag heter girlsweden.se. Ja. Och så står det Mira. Sen har jag min kamera. Hej datorn. Här är datorn. Ja. Sen så har jag Instapic frame. Sen har jag Insta-collage, Photobooth, Insta-weather. Sen har jag Dice. Jag vet inte hur man gör på det. Det är så här. Jag ska ta på min. Sen här har jag en massa sådana här appar som telefonen behöver sig. Det behöver jag inte börja. Då har man så här. Jag kommer inte ta det. Men här har jag Google-inställningar, Dick. Och så har jag Pick-collage. Hade inte jag det här? Och Pick-collage också är foto och redigering. Och så här nere har jag min telefon, kontakter, meddelande, där är alla program. Och här har jag lite fler. Jag har Fat Booth, Angling Booth,
Boost stage ball mix. Jag vet inte vad jag säger. Här uppe har jag. Det var min telefon. Så nu går vi över till jag har utsläpp här. Och så har jag dessa örhängen. Please. Och så har jag detta läpphalsen. Det luktar förjulande gott. Ja, och så till kläderna. Det har jag bara. En skjorta. En nya systers men ändå. Och sen måste fylla ut. Jag har ett par shorts. Och så har jag ett par mina sockor. Det var den här videon. Så vi hörs. Hej då!